Hallå denna fredag! Hoppas du har det bra där ute och är taggad inför helgen. Det är jag! Jag och Jonas Nilsson på Palaestra, han är ju gammal MMA-kille och jag är gammal boxare och kraftsportare, ska köra en självförsvarskurs. Den blir fullsatt på en dag. Så det ska bli roligt att möta människor och lära ut lite tekniker, både mentalt, fysiskt och så vidare. Ja, vi behöver ju sånt här i nutid. Det är ju lite tokigt. Men jag tänkte vi börjar med lite höjd här. Jag tycker liksom Anki i veckans tårta, som hon bakade. Och hon verkligen vill inte förlåta oppositionen som tog plats i Nortelje och började med att vilja höja sina löner kraftigt. Det är ju en bra signalpolitik i dessa tider. Och det var ju rent pinsamt nu när de då backade det här, för att det vart ju massiv kritik och alla försöker sko sig rena. Och veckans ros går ju definitivt till den viking som på Poga-tågen i Skåne bara lyfte ut en aggressiv människa som inte ville betala för sig och så stod och gapade och skrek i vanlig ordning när det blev lite kulturkrockar. Och när konduktörer och andra försökte prata ut honom så gick ju inte det. Då kommer den här mannen, Resolut, storväxt och bara lyfter upp honom och ställer honom på perrongen. Game over. Jag tycker bara det är så snyggt gjort. Men det sjukaste ändå är det här med kapten Klänningar och vi har ju försvarschefen Mats Sandberg som alltså under väldigt lång tid har sålt sin sambo och eh, låtit andra män utnyttja henne medan han står och eh, förlöser sig själv vid sidan om. Det här, det här är bara så bedrövligt och när hans uttalande är att han inte förstår att det är olagligt med koppleri att vara hallig, prostitution. För det är ju det det handlar om. Då undrar man ju liksom hur det står till i huvudet på de här människorna. Men vi har ju otal med ledare och jag har ju jobbat med ledarskap och fanns ju undersökningar om att det är en väldigt stor del som är rena psykopater. Och jag har ju sett då Göran Lindberg, bland annat Kapten Klänning som jag tycker det finns många av i nutid. Man spelar så god utåt och har så otroligt mycket skit för sig i garderoberna bakom. Och Det är, det är liksom sånt här vi behöver lyfta upp. Det här är inte bra ledarskap. Och jag känner mig inte speciellt trygg i det. Men det som egentligen jag tycker är mest oroande är ju rapporterna nu från skolorna, som är en av de vanligaste brottsplatserna för unga. Det är Nästan hälften av alla elever förra året utsattes för någon form av brott i skolan. Och det här finns ju liksom när man bläddrar i BRÅ. Vad kan det bero på? Varför har det blivit så? Så är det mycket mätningar från 2015 och framåt som berättar lite om hur det ser ut i statistiken. Eh, och det här, det här är ju bara vi som har gått i skolan och kommer ihåg att det kanske fanns någon mobbare där, men den tog de ju hand om ganska snabbt. Det var inga stora gängslöksmål eller flickor som drogs in på muggen och våldtogs och så vidare. Och det här mörkas och tystas ner. Så att, jag menar, läget för ungdomarna, oavsett om det är i skolan eller i b, utomhus, ute i parker, gator, torg, festivaler och så vidare. Och sen så är det så här naiva föräldrar som, som tror att men det drabbar andras barn men inte mina egna, håller andan. Så att jag är fortfarande tjatig. Skaffa Tornado spray till dina ungar och se till att de är rustade. Tända lampan rakt i nyllet och trycka av. Och du kan alltså slå ut en potentiell gärningsman på 6 meter. Som vanligt, jag lägger länken till importören för Tornadospray som tjeckisk polis använder här nere. Och du kan vara lugn med att den är godkänd av svensk polis. att du kan, Den kan användas i nödsituationer. Och sen är det det här med att kriser gör andra rikare. Jag har varit ute mycket med att varför är det ingen som liksom ens reflekterar över att de tio rikaste människorna i hela världen blev dubbelt så rika under pandemin medan ja, de fattigare blev fattigare. Och samma trend fortsätter nu. Swedbank och andra banker står och gladeligen skryter om att de här höjda räntorna gör att de cashar in fler miljarder. Ja, okej. Okay. Så hela, hela det här med räntehöjningen skor sig bankerna på, förstås. Och vi ska betala priset. För att larmen haglar ju nu om företagare, privatpersoner och andra som, som kommer ha det väldigt, väldigt tufft. Och Jag vet inte hur det här nya styret kommer att fungera, för att jag blir lite kluven. Alltså, det fanns ju löften om 10 kronor, 5 kronor, 7 kronor skattesänkning. För att det kan man göra. Man tar bort det enorma. För <laughs> Skatten på soppa är ju liksom hälften av soppapriset. Det är ju skatter och momser. Men då kommer man ut med att från första första ska man sänka med en krona. Och det kommer inte ens att märkas kan jag säga. För sen så är den andra delen att det baseras på hur oljepriserna fluktuerar. Så att den där kronan kommer inte att märkas. Och då säger många så här. Jo, men de sänker mycket mindre nu för nu ska jag prioritera dem och satsa 55 miljarder på bidragstöd till alla människor. Ungefär 5 miljoner svenskar ska få stöd, elstöd, för de höga elräkningarna. Och då undrar jag varför man hela tiden ser till att demontera någonting som funkar, så att det blir dåligt. Och sen ska man då ge folk stöd för att de ska ha råd att betala det här som blev dåligt. Inte bättre att man satsar pengar på att ta akut satsa eller kicka igång till exempel kärnkraftverken. Jag menar, det borde tekniskt gå. Jag är inte expert, för jag hör nu att det är någon av dem, om det var Forsmark, som man ska spida upp nu så att det blir mer, mer drag i den. Men jag menar, varför stänger man ner saker utan att ha en ersättare? Och varför ser man inte till att återstarta om man kan? För det borde man ju kunna, rent tekniskt. Eh, ja, det är ju som det är. Va? Eh, vi kan väl avsluta med någon positiv, att Römosseskolan här då stängs. Det här är ju en skandalskola, islamistisk. Där Det har skott sig och dragits iväg med pengar och allt det här. Och sen så har man hållit på. Det har tagit sån tid. Ska man stänga eller inte? Och så skaffade man sig naturligtvis en svensk rektor för att det skulle se lite positivt ut. Och han är ju också förtvivlad nu, att det här stänger. Så att jag vet inte, en islamisk skola med ett svenskt namn, det ser ju mer ut som en etikett. Men eh, tack och lov så har myndigheterna och kammarrätter och alla andra bestämt sig för att det här ska stängas ner till nyår. Eh, och eh, det har ju varit så mycket skandaler och brända pengar och allt möjligt. Och det här är ju bara en av skolorna. Och som sagt var, våra unga blir utsatta i skolorna och det är dags för föräldrarna att kanske ibland ta ut sin Mats ur skolan när det är så mycket brott och otrygghet där. Eller se till att utrusta dem. Det skulle vara rätt skönt om ungarna bara liksom, ja men jag tar fram sprayen och sprayar ner den där mobbaren ordentligt. Alltså, man får göra det i självförsvar. Även inomhus. Ja, det var mina tankar och jag hoppas du får en fantastisk helg och att du verkligen ser till att ha tid. Levande tid med dina nära och kära. Ha det gott! Hej!